God morgon. Det är fredag morgon. Strax efter 9. Och jag har jobbat några timmar. Faktiskt, jag vaknade innan 7. Här har jag sovit i natt. Där. På en stor parkering. Frikampat. Rätt högt upp. Utanför Jena. Jag är alltså framme i Jena. Det var hit jag skulle köra min kompis som har hyrt sig ett rum. När man hyr lägenhet och rum så här, det är en studentlägenhet. Så i Tyskland ingår ingenting. Inte ens en spegel eller lampa i badrummet. Alltså absolut ingenting. Men han hade tur, han kunde köpa ett kylskåp i alla fall utav han som bodde innan. Och så fanns det ett liten dinett, eller man ska säga, där man kan laga mat. Så hade vi med oss en madrass från Sverige. Men vi insåg att det behöver handlas lite. Så att jag blev kvar här och hjälper till, för han har ju ingen bil. Men han sitter och jobbar hela förmiddagen och så också. Så då passar jag på att göra små utflykter runt Jena. Så nu har jag i alla fall sovit här. Och jag körde hit av en anledning, dels att man kunde frikampa. Men också för att typ 200 meter så brant uppåt så är det en ruin. Jag älskar ju att gå upp till ruiner. Så nu har jag tagit sats för att orka. Jag såg att det är rätt brant. Men man tänker jag gör ett försök. Så hoppas jag att jag hinner visa innan regnet kommer, för det ska bli regn här vid lunch och åska och allt vad det är. Det kan nog behövas för att det är rätt varmt. Lite kvalmigt så. Men nu går vi! Här står det att det är 0,2 kilometer, det är väl 200 meter. Det är ett naturreservat här. Så att 200 meter ska jag väl klara av. Kom! Vi ska gå upp här. Vi gick de här 200 meterna uppåt. Fina leder med handtag. Gjort för såna icke vältränade människor som jag. Så kom jag hit upp och tänkte, här står en bil. Så det finns tydligen vägen där, går hit upp också. Men det är till en restaurang här. Sen står det en ny skylt. Loberburg. Det är 200 meter till. Yes. Då går vi, Malenki. Oj, vad är du? Där, nu går vi. Ja. Här vänder det, ja. Här upp. Vi kom upp. Så när jag kommer hit upp sitter en mamma här bakom mig med barnvagn. Hur tog hon sig upp? Men här ser jag borgen. Här ser vi borgen. Hur i skjutsingen kom de upp med alla de här stenarna? Undrar jag. Utsikten härifrån är rätt häftig. Det är lite disigt. Jag undrar om man kommer upp här. Häftigt stort i alla fall. Ska vi gå fram till skylten och se när det byggdes. Allt står på tyska som inte jag är superbra på. Men jag kan ju förstå att 1160 såg det ut så där. Och så håll på. Fina fönsterutsikt. Fina detaljer. Och stort, stort, stort. Vi hittade en liten stig till. Så vi kom lite högre upp. Men jag tror att det blir stack. Ja, vi får se. Men nu ska jag visa utsikten. Här är ju
borgen. Oh. Wow. Även om husen här nere inte är det vackraste så kan man ju ana miljön bortanför. Alltså, där jag har åkt hittills i det här området har varit så vackert. Jena är ju en stad, jag tror de har 100 000 invånare. Jag hade aldrig hört talas om den innan. Men många har det, som har sagt att där gör man optik, är det känt för. Så att det var bara jag som inte visste. Inte långt från Leipzig och Dresden. Åh, man kan komma in. En liten bit i alla fall. Ska jag våga? Det är säkert jättehögt. Men det verkar vara en ordentlig trappa. Oop. Vågar du, Malenke? Du får stanna där annars. Shit. Och du vågar gå ut, men inte jag. Åh, Annika, du är så dum. Oh, alla de här resorna utmanar min höjdskräck. Men jag vet verkligen inte om jag vågar. Med tanke på vad som händer på Gröna Lund här nu. Alltså allting som sägs vara säkert. Jag litar inte riktigt på det. Men så jag kommer nog inte längre. Jag kan ju visa det. Jag får räcka fram handen. Oh, man ser ut i fönster. Hoppas han följer med kameran. Titta, jag får titta på filmen sen. Nej. Nej, Malenke. Oj, har du fått en fjäder i munnen? Vänta, uff. Du vågar, men jag vågar inte. Men du väger 1,27 kilo. Det gör inte jag. Det är tur att jag har kameran, för då kan jag se hur det ser ut sen. Alltså vad jag inte kan förstå med såna här grejer är... Alltså 1100, vad sa jag, 50-60. Så kunde de... Oh. Gud, jag råkar trampa på ditt koppel, då blir du rädd. Men ja, du skrämmer mig också. Alltså hur kunde man bära upp alla stenar här? Eller högg man från berget här? Och alla de här snirkliga grejerna och kringelikrokar och avrinning för vatten. Och, alltså jag är full av beundran. Oh, jag sitter och vilar lite. Jag befinner mig ute efter floden Säle. Vi vek jag från autobahn i förrgår kväll. Ganska sent och så tog in på en ställplats efter ån. En sån här liten gullig ställplats där jag för första gången utan att jag filmade någonting. För igår var jag fortfarande inte riktigt människa. Det har tagit tid att återhämta mig. Och det påminner mig om att jag ska tacka er alla för ert fantastiska stöd. Ni tröstar mig och säger att det är... händer inte igen. Nej, jag tankade diesel igår och stod 3 gånger diesel, diesel, diesel innan jag vågade stoppa ner den. Ja, herregud. Husvagn, husbil och husvagn, den tidningen hörde jag av sig. Det är en liten artikel om mig där också. Ja, det var ett äventyr jag gärna hade varit utan. Men tack, tack för allt ert stöd. Men åter till det, vi vek av från autobahn och jag hatar autobahn nu. Inte för att det är mycket trafik och såna grejer och stau och så. Det, alltså jag klarar det. Men det är så tråkigt, man ser ingenting tycker jag. Men bara viker man av så är det hur fint som helst. Och vi vek av strax innan Leipzig och så körde den ut efter floden Säle då. Och efter vi hade vaknat igår och tog det lugnt på förmiddagen, alltså jag sov hela förmiddagen. Jag var helt slut. Så åkte vi till Jena, den här stan som jag kommer att ha som lite utgångspunkt i sommar. För jag tänker, jag är så tacksam att det var min plan från början, att jag tänker inte köra så himla mycket. För jag behöver vila. Men jag ville vara på en plats där det finns mycket att upptäcka.
Och när jag åkte från ställplatsen igår, utefter floden, så såg jag hur många slott, gulliga små, små städer med barockträdgårdar, rosenträdgårdar, alltså jag såg skyltarna. Så dit tänker jag åka och titta på alla de här ställena. Jag kommer förmodligen åka in till Leipzig och jag kommer åka till Dresden. Och kanske in i Tjeckien. Vi får se vad jag orkar med. Men det kommer bli mycket slott och trädgårdar tror jag och gulliga mysiga byar. Och det är lite, jag tänkte att det kan vara ett tips för dig som inte vill köra så himla mycket men ändå upptäcka någonting. Så vi får väl se hur det går. Jag tänker vara här nu till, ja i alla fall 3 veckor tror jag. Innan jag börjar sakta dra mig hemåt. Utan autobahn hoppas jag. Nej Malinki, han det är flugor här med. Han gillar inte flugor. Ja, kameran hänger inte med när jag vänder. Vi ska ta oss ner till lilla fina. Ja, det vill du. Vi tog inte med oss vatten upp heller. Men det är varmt, men det är lite behaglig värme i alla fall. Vill du gå ner nu? Ja, kom då. Ja. Åh, kom då. Ja, vi går nu. Du är mer modig än vad jag är, Malinki. Det är en stup här. Man förstår hur dalgången går här. Och uppe på de här bergen runt omkring så ligger det slott överallt. Jag befinner mig på en väldigt helig plats som har funnits långt innan stenarna i, vad heter det, Stone Age. Det här är en solcirkel som skapades för 7000 år sedan. Så snacka om länge sedan. Den äldsta i världen faktiskt. Jag hade ingen aning om att den fanns här i Tyskland. Men jag hittade det. När jag satt och googlade här på området. Jag stod och trycker mig lite upp här. För att det inte ska blåsa så. Det blåser mycket men det är inte kallt alls. Jag tar på mig en tröja för mycket. Men jag liksom tror att om det blåser så är det kallt. Men det här stället ligger i en by som heter Gosek. Gosek. Och det tillhör en av flera ställen som de kallas för himmelsväg. Alltså himmelsvägen. Massa sådana här väldigt, väldigt gamla heliga platser. Som av en slump, eller ja, det är inte alls länge sedan de upptäckte det här. I slutet, det var på 1990-talet. Och flera olika fynd. Så jag tänkte försöka komma till några av de här ställena. Framförallt till ett ställe som heter Nebra. Men som inte alls länge långt här från Gosek. Men visst är det coolt när man är ute så här. Man vet inte så mycket. I alla fall inte jag. För jag drömmer inte om att ta reda på så mycket innan. Jag visste att det var historiskt. Men nu ska vi följa med. De har rekonstruerat den här solcirkeln. Jättehäftigt. Man upptäckte från flygfotografering de här, alltså gräs, att det var någonting här, rund cirkel. Så de runt omkring. Och så börjar man
gräva här och upptäckte det här stället. Jag läste någonstans att det finns sådana här solcirklar lite varstans i världen. Men man, och som har sett, de ser, har sett ut så här om man upptäckt med alltså träpollar hela vägen runt så här inne. Och förut trodde man att man stängde in boskapen så här. Men nu har man lärt sig att det inte var så. Utan det var ett sätt för de som levde där för 7000 år sedan att hålla ordning på årstiderna. Och också fira. Alltså det här är en helig plats. Där man firade sol. Alltså vintersolståndet, våren, sommaren och så. Har ni sett? Den är jättestor. Folk kommer hit och ja, lägger blommor, kransar. Och jag tror att de kommer här. Det är säkert ja, med trummor och annat också. Så ska vi se här då. Här står det Vintersonnenwende. Det är väl vintersolståndet. Frühlingfest, vårfesten och sommarsolståndet eller vad heter det? Och då, när man står där precis på vinter, här, vinter, Malinkens koppel över här, där, och så tittar man rätt upp så, så ser man ut där. Och likadant, om jag flyttar mig här till där de hade vårfest, alltså det var första maj om man då har förstått det, så ser man ut där. På andra sidan ser man ut i sommaren. Oop. Där, sommar. Nu fortsätter vi här. Det är inte så lätt att filma. Vintersolståndet där som Malinke sitter precis i väg. Åh, där. Går jag rätt ut i den viktigaste porten. Det är väldigt stort. Låg höga de här pinnarna, ekstockarna eller vad det är. Så jag tänkte visa genom att jag springer framför er. Och Malinke, kom Malinke! Och så för att ni ska få uppfattning om hur djupa de här diken och höga vallarna är runt, så springer jag här med. Om man hittade på och hur man kunde se solen och beräkna eller få alltså ordning på tillvaron och kalendrar och årstider och när man skulle så fira och festa. Vi har haft olika knep i människor. Så. Och det som är så otroligt vackert här. Det är solrosfälten. Även fast solen inte skiner nu så är det så vackert.
nere står lilla fina. Jag kommer stå här en andra natt. För jag har ju bestämt mig för att ta det väldigt lugnt. Även om jag får tvinga mig lite. Det är bara en vanlig parkering, men härifrån ser det väl fint ut. Som sagt, jag kämpar lite med det här med att ta det väldigt lugnt. Jag har varit i sånt högt tempo och det har hänt så mycket grejer. Och saker jag inte kunnat påverka. Och ja, det har varit lite tufft. Men nu ska jag verkligen utnyttja de här månaden, dryga månaden, som jag har för återhämtning. Genom att ta det väldigt lugnt. Och det, jag kan ju inte tänka mig en bättre plats. För alltså, det finns ju saker och ting att upptäcka överallt. Strosa omkring så här. Med Malenki, Tommy tillbaka till husbilen, vila timmar. Bara läsa, lyssna på radio. Det här. Och så är jag ju mitt rätta element. Det är ju det här jag alltid vill göra. Jag vill vara ute, fota, filma och resa. Det är ju det jag har kämpat emot. Nej, inte kämpat, det var ett negativt ord. Alltså, det är ju det som har varit drömmen som jag har jobbat emot. Så ska man säga. Eller mot. Inte emot, mot den drömmen. Ja, nu har vi varit uppe då och tittat på den här fina solringen. Som är världens äldsta. 7000 år. Men på förmiddagen så fanns det mer att se i detta jättelilla samhälle. Alltså, det är superlitet. Malenki och jag har gått igenom på en kort stund bara. Vi strosade igenom. Men vi gick till slottet. Så häng med dit. Vi är på väg att ta en promenad. Någon kilometer till slottet. Och nu är jag väldigt glad att jag bestämde mig för att ta en promenad. För här kommer en liten skylt. 20% lutning neråt där. Då är jag rätt glad att jag går på såna här skuppiduppiga vägar. Jag är vid slottet och klosterkyrkan var jag mest intresserad av. Slottet är dessutom stängt. Så nu har jag skärmat gubbarna här inne och får lov att köpa en biljett för 3 euro. Om jag lovar att bära Malenki hela tiden. Jag sa jag lovar. Så nu får vi gå in i kyrkan. Gammalt. Jätteskönt att stanna i skuggan här. Det är egentligen helt perfekt väder. Jag tror det kanske är, ja, jag vet inte, drygt 20 grader här. Det blåser, fläktar skönt. Men både Malenki och jag, vi är faktiskt lite skadade av värme. Så vi har druckit vatten nu som vi har med oss i ryggsäcken här. Där vi har gått några kilometer. Och jag är så glad av att vara på sådana här ställen. Det är nästan inga turister, det är lugnt och skönt. Och så älskar jag ju sånt här. Jag vet knappt var jag är, men jag ska ta reda på lite mer. Men ser ni där, om jag zoomar, alltså när det är sådana där. Och det är ändå speciellt när de har byggt murarna sådär. Jag har lovat och jag tänker hålla. För han var så liten.
Det var väldigt snällt. Tydligen stod kören här uppe. Och de sjöng. Det är kul det här, Malinky. Jag tycker det. Jag gillar sådana här ställen. Men nu går vi ut så han slipper. Det är något. EU har investerat något här. Ute på den vackra gården. En liten restaurang. Någon information som jag inte vet vad det står. Och jag orkar inte googla. Jag vet om man kan göra det. Men det här gillar jag. Ser ni? Även om det är en lekplats här. Men de har väl gjort den rätt fin. Men de här murarna. Det här, så ska slott se ut tycker jag. Den linddoften är som bästa parfym. Det är så fin. Alltså, man kan bara stå här under trädet. Nej. Jag tror det är dags att avsluta den här. Den blir säkert jättelång den här videon. Tack för att du har tittat. Och återigen tack för allt stöd jag fick när det gick eländigt med min tankning. Som jag har lagt bakom mig nu. Ge mig jättegärna en tumme upp. Skriv en kommentar. Och om du ännu inte prenumererar så blir jag ju superglad om du gör det. Hej då, och på onsdag ses vi vid någon annan liten tysk by.